Bueno, es muy importante también contar con la presencia de Luis Valencia por su propia experiencia. En la investigación científica, una de las formas de investigación son también el mostrar y analizar casos de cómo alguien ha afrontado una circunstancia, en este caso él, no solo por el cáncer que ha contado, sino también por la muerte, porque él también vivió una experiencia de un accidente donde murió la que entonces era su mujer. Y también eso es un proceso traumático que tiene más que ver también con lo que hoy estamos tratando de los duelos. Juan, kan du översätta då, vad är han doktor i? Él quiere saber primero en qué eres doctor. Ajá. Yo soy doctor europeo en educación en valores y soy eso por la Universidad Autónoma de Madrid y vinculado con la Universidad de Coimbra en Portugal. Por la universidad. Genom de här två universitet, en i Madrid och en i Coimbra, Portugal, då är han doktorerat i värdegrund. Och det här är en europeisk diplom, eller vad ska jag säga, titel. Värdegrund. Jag förstår inte det. Pero valores. Ya, ahora explicaré. Ja, ¿Y cómo se aplica a esto? Han kommer att prata lite om det och hur man använder det i det här temat, eller det här området vi arbetar med idag. Okay. Pero antes de eso, yo también estoy titulado como investigador por la Universidad Complutense de Madrid en hermenéutica, que es interpretación de símbolos y procesos simbólicos en la historia y en las personas. Men innan de här studierna så har han får en hermenéutica. Pero no hermenéutica, sino que eres investigador. Forskare i hermeneutik som är symbolspråk. Ja. Symbolspråk. Claro, entonces el proceso que yo ahora desarrollo es el fruto de 2 doctorados. Så det jag utvecklar nu, alltså, det är frukterna, det är resultatet av 2 olika doktoravhandlingar. Okay. Ya. Entonces, hay un proceso de investigación, o de formación primero, formación a través de la filosofía, de la psicología y de la antropología. Det finns först en utbildning som utvecklas inom psykologi, antropologi och filosofi. Först, som grund. Entonces, cuando yo me especializo después de la licenciatura en la hermenéutica, ahí se funden el psicoanálisis, específicamente, el doctorado es sobre psicoanálisis y simbolismo de la mente profunda. Så när jag sen gör min doktorerat i hermeneutik så är det inom psykoanalys och doktorat inom, vad sa du? hermeneutism. Okay. Symboliskt. Ja. Och detta är inom psykoanalys, alltså det hamnar i den här arbetsområdet, psykoanalys arbetsområde. Okay. Hay una vinculación muy fuerte cuando incluso en la psicología se deja a un lado el psicoanálisis. Hay una vinculación muy fuerte, especialmente en Francia y Alemania, de la hermenéutica y el psicoanálisis. Det finns ett väldigt starkt samband mellan hermeneutik och psykoanalys. Especialmente en Francia y Alemania en Europa. Särskilt i Frankrike och Tyskland när det gäller Europa. Jag är uppväxt med psykologi, Freud, psykologi då. Él ha crecido con lo de la psicología de Freud. La base del psicoanálisis. Simon Freud. Jag tänker inte som Freud. Ya. Det var ju väldigt länge sedan liksom. Hace mucho tiempo ya. Claro, pero debemos entender los procesos históricamente. Freud es una figura histórica y en un momento determinado da un paso importante para abrir puertas.
cosa. Vi måste förstå liksom också de olika händelserna i historien. Freud är väldigt viktigt i den historiska momenten. Han kommer med något som öppnar många dörrar som är viktiga för framtiden. Då. Och Jung också. Och Jung. Sí, Jung también. Ja. Y hay muchas corrientes que salieron a partir de ahí. Y el arte terapia es una de esas corrientes que desemboca hoy de una forma más concreta a través del arte. Ja, konstterapi är, kan man säga, det är en av många resultat ifrån det i dagens läge. Concretamente, Freud decía que había dos procesos concretos para superar un trauma, y es el arte y la investigación. Freud såg själv att det fanns två konkreta processer för att övervinna en trauma. Och det var konst y la investigación. Bueno, en realidad Konst och forskning. no es exactamente un trauma solo, sino es la sublimación de la libido. Det handlar inte bara om att övervinna en trauma i sig, utan det är den här sublimering av libido, la energía sexual. La libido es la energía vital, La no energía solo vital. sexual. Ja, alltså den vitala energin, libido. Pero no quiero extenderme mucho porque esto nos llevaría muy lejos. Esto es solo una base. Por supuesto, yo también empecé por ahí. Men det vill jag inte utveckla vidare här, för då kommer vi ifrån. Det här är bara en grund. Självklart att då började jag också där. Pero yo me he formado en el psicoanálisis de Freud, de Jung y también en otro tipo de psicologías como la psicología humanista de Maslow y Rogers, aparte de también conocer pues, la psicología conductista y la psicología más de la cognitiva, que es la que se está utilizando hoy en las facultades. Så han har kunskaper och utbildar sig i olika psykologiska strömmar, eller vad ska jag kalla det? Ja, och då har vi beteendeterapi och kognitiv och alltså många flera som han nämnde. Pero, no obstante, también me formé en la raíz que le sirvió a Freud para desarrollar el psicoanálisis, que fue la hipnosis de Charcot-Parsons. Ja, men jag känner till också och var med också i den här rötterna som hjälpte Freud till vad han kom fram. Och det var hypnos av Charcot-Parsons. Charcot-Parsons era un profesor en la Universidad de París y Freud estudió con él y él le abrió una serie de puertas de donde luego sacó el psicoanálisis. en lärare i universitet där Freud pluggade också. Entonces yo en realidad he bebido en todas esas fuentes, en todas, y lo que he hecho ha sido actualizarlas. Och jag känner till alla de där kärnor, eller vad ska jag säga. Och det jag har gjort är aktualisera detta. De la misma forma que también Carl Jung, bebió de las fuentes de la gnosis y de la alquimia, y yo también he investigado en esas fuentes, de la alquimia, la hipnosis, la mística y el esoterismo. Jung, han tog också, eller var med, eller undersökte, undersökte vad heter det, gnosis och mysticismen. Drömmar. Just det, och det har han också gjort. De hecho, en mi libro sobre la interpretación de los sueños hablo de Freud y de Jung, comparando cómo sería interpretar los sueños desde una perspectiva y otra. I den boken han har skrivit om drömtolkning, då skriver han just om Jung och Freud, hur det skulle vara att tolka en dröm ifrån den perspektiven eller den andras perspektiv. Bien, pero después también cuando yo estaba haciendo el doctorado en filosofía o en hermenéutica, también me encontré con un profesor mío que había traducido los libros de otro investigador, bueno, de una investigadora alemana, que ella fue la que sentó las bases de la logoterapia, que era diferente entre el psicoanálisis, el conductismo y esto, la logoterapia, que era la terapia del sentido vital.
Él era ¿cómo era? ¿Una maestra? una investigadora alemana, Elisabeth, Un forskare från una Tyskland. investigadora alemana que hizo la tesis doctoral sobre este psiquiatra alemán que escribió El hombre en busca de sentido, que es el que puso en marcha la logoterapia. Es muy conocido. Bueno, ahora no recuerdo. Logoterapia i alla fall. Pero la que sistematizó las propuestas de este hombre en la logoterapia fue Elisabeth Lucas, esta Elisabeth investigadora Lucas. alemana. Y ella escribió 3 libros importantes que era El dolor tiene sentido, Tu vida tiene sentido y La muerte tiene sentido. Som skrev 3 viktiga böcker som heter Sorgen har en mening, Döden har en mening och Ditt liv har också en mening. Y de hecho también estuve trabajando, además de todo lo anterior, con la logoterapia, con aplicaciones prácticas a la familia, al dolor y al duelo, que es de lo que estamos tratando. Och det arbetade jag också med det här logoterapi utöver som kommer härifrån, utöver alla andra, också till sörjen. Jag har Ja. en fråga. Min 22-åriga bror gick bort 1999. Och det är därför jag är här idag, för att jag tänkte att kanske någon har perspektiv på det hela eller så. Él quiere contarle que su hermano de 22 años murió en el 1999 y por eso él está hoy en día aquí, Muy bien. para ver si recibe una Claro, perspectiva o tiene claro. una esperanza de que pase algo. Es muy importante. Cuando en el libro de El hombre en busca de sentido, que este alemán muy conocido, que no es Alzheimer, es otro, pero a mí se me ha olvidado en este momento el nombre, sin embargo mucha gente conoce, ese libro ha sido como un bestseller. Él estuvo en un campo de concentración nazi porque era judío y allí se dio cuenta, eso es lo que describe en el libro, que cuando por las dificultades que suponía el campo de concentración, de estar por debajo de las temperaturas mínimas para la supervivencia y el excesivo trabajo y la falta de comida, pues lo normal era morir. Han kommer inte ihåg vad heter den här den tyska författaren, es un escritor alemán el que estás hablando? Sí, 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 es un hombre muy famoso. Författaren väldigt känd nämligen som får bestseller, men han kommer inte Nietzsche. på. No, Nietzsche no. Han skrev en bok som heter Mannen som letar efter meningen med livet. Det är en välkänd bok, det ska det vara. Och där pratar han om nu heter det så, för nu översätter Jordagrant, så det kanske är en annan namn på svenska, jag vet ju inte, men innehållet i själva titeln av boken är den. Då beskriver han om en man som var judisk, ursprung från judisk. Och då jude heter det, va? Jude. Och då var han i koncentrationsläge. Och då var den där att där levde man under minimumtemperaturgrader som är liksom nödvändiga för att leva. Alltså man kan leva under eller hunger. Jag har träffat människor som har levt i koncentrationsläger. Ja, men vänta lite, för han berättar om den historien. Men alltså det logiska i den situationen är att dö. Sí. Entonces él observó que las personas seguían vivas porque tenían un sentido en su vida de sobrevivir para encontrarse con sus seres queridos. Ja, och då var den där, det som du säger. Han observerade att folk som överlevde var den där att de hade en meningen med att överleva för att träffa någon som var viktigt i sitt liv. Pero que cuando uno de ellos recibía la noticia de que ese ser querido moría, él moría inmediatamente. Men när någon av de här människorna fick meddelande av den här människan som är poängen för att överleva, för att träffa sedan, då dog den personen omgående. Por eso él propuso que la terapia básica era la terapia del sentido, el sentido de la vida. Det är därför han föreslog att grundterapi, den viktigaste terapi, basterapi,
har att göra med livets mening. Jag har en fråga bara till Juan. Hur länge har han drivit sin egen verksamhet? Jag tror i princip hela livet. Entiendo pregunta que cuánto tiempo llevas tú haciendo tu propia tu trabajo, tu negocio, digamos, tu. En realidad yo he sido muy independiente siempre. Alltid. Aunque he estado... Siempre är väl kamp. Siempre, alltid. Pero empecé a hacer terapia hace 30 años, más o menos. Började jag göra terapi ungefär för 30 år sedan. Lo que ocurre es que mi proceso también ha ido pues mejorando con el tiempo, ¿no? Porque yo he ido acumulando conocimiento, investigación, contraste, y eso me ha ido haciendo depurar el sistema para hacerlo más rápido, más eficaz y con menos efectos secundarios. Men grejen är också att under de 30 år så är min egen process också är på gång. Och då gör det att jag blir mera liksom, det är som diamant. Man gör det rännare och rännare och rännare och rännare så det blir till slut blir det mera effektivt på kortare tid och med mindre eller inga biverkningar. Yeah. Pero en realidad hubo un momento clave para mí que fue cuando yo tenía 15 años. Men det finns en stund i mitt liv som är väldigt, väldigt viktigt avgörande. En punkt i mitt liv och det är när jag var 15. A los 15 años yo conocí la hipnosis y empezamos a jugar como adolescentes con la hipnosis entre los amigos. När jag var 15 då lärde jag känna hypnos genom att andra kompisar så vi började leka med det. För det tyckte jag var intressant så vi lekte med det mellan oss. Entonces ahí vi una serie de posibilidades que parecían increíbles, como si fuera magia. Och där såg jag en hel del saker som var helt otroliga så som det var magiskt. Para producir efectos, para ir al pasado y para ir al futuro. För att producera och skapa effekter som man kunde gå till framtid och till dåtid. Yeah. Voy a resumir, Det ska vara porque sammanfattat då. por supuesto que ese fue un punto de partida, pero ha habido muchos más. También me formé en hipnosis después y estuve trabajando en investigación en la Sociedad Española de Parapsicología. Pero hubo un momento clave con un amigo. Jag ska vara sammanfatta för det är klart att jag undersökte sedan utbildade jag mig och gjorde forskning i hypnos och var med på universitet och allt möjligt. Men jag ska berätta en sak som hände med en kompis. Con un amigo, después de haber jugado muchas veces a hacer regresiones, un día se nos ocurrió llevarlo hacia el futuro. Med en kompis efter att vi lekte många gånger att göra regression på i dåtiden så kom vi ändå på idén att nu ska vi ta honom till framtid istället. Y entonces el método que se usaba era distinto al que uso hoy, pero para las regresiones usábamos el ir un día, 2 días, una semana, un mes, un año hacia atrás. Y para el futuro se utilizó el mismo método. Och då använde vi en metod som inte används idag längre, men då gjorde vi så för att gå tillbaka. Vi brukade gå först en dag och sen 2 dagar och sen en vecka och så bak i tiden. Och då skulle vi göra på samma sätt fram i tiden istället. El caso es que cuando después de varias propuestas en el tiempo llegó a un año después, es decir, cuando él tendría 16 años, 17, Så grejen är att på det viset gick vi fram i tiden så kom vi fram till 1 år framåt när han skulle vara typ 17 år, 16-17 år. Och en fråga här, det skulle handla om sorgearbete. Ja. Är jag förtjänad för det? Om det fortsätter? Är jag förtjänad för att prata om sorgearbete? Jag förtjänar. Förtjänad. Jag håller på med så, det nu. Bara rundsnack. Runt temat sorgarbete. Ja. Ja. Jag vet inte om Det är det vi pratar om. Ja, precis. Det är det vi pratar om. Det är det vi pratar om. Hela processen runt. Ja. Jo. Där. Jo, ett år framåt då är vi i tiden med den här kompisen som då skulle vara 16-17 år gammal.
¿Puedes traducirme algo? No, porque es que no le entendí bien la Vale, pregunta. vale. Bueno, entonces vamos a seguir. El caso es que cuando hicimos el avance en el tiempo, pasado un año, después de haber pasado días y semanas, él dijo, estoy muerto. Så grejen är att när vi kom den där ett år framåt efter dagar och veckor och så säger han plötsligt, jag är död. Y eso generó el terror entre todos los amigos. Och då fick vi panik allihopa. Entonces empecé a desarrollar un método para impedir que se muriera. Då började jag utveckla en metod så att undvika att han inte skulle dö. Skulle stoppa det här, han skulle dö. Porque el avanzar en el futuro no quiere decir que necesariamente lo que nosotros prevemos se cumpla. För det här att gå framåt i framtiden betyder inte helt och hållet automatiskt att det vi kan se att det händer ska hända. Pero cuando alguien hace una previsión de futuro y lo asocia al miedo, es casi seguro que eso se va a cumplir. Men när någon gör en sån här framtidsperspektiv och man associerar detta eller sätter en sammanhang med rädsla, så finns väldigt stor procent att möjligheter att detta händer. Por eso ahí mismo yo propuse a mis amigos crear un equipo de investigación para trabajar y desarrollar herramientas. Så i detta stunden föreslog jag och mina kompisar att vi får ju göra en arbetsgrupp här för att utveckla verktyg. Pero cuando yo les propuse hacer un equipo de investigación me quedé solo, Men när jag föreslog detta att göra en grupparbete så blev jag själv. porque a todos les gustaba jugar con la hipnosis, pero no investigar. För alla gillade att leka med hypnos men inte forska i detta. Sin embargo, planteé un método que fue eficaz. Y de hecho, este amigo sigue vivo después de 40 años. Men jag föreslog en metod som fungerade för att han lever fortfarande och nu pratar vi 40 år efter. Ja, jag tänkte bara lägga in ett litet ord här. Min bror dog 99 och min mormor dog ungefär samma tid. Och jag gick hit då för att det handlade om sorgarbete. Ja. Och då tänkte jag att kanske man kan få några tips eller så. Ja, absolut. Så det kommer. Él está preocupado porque vamos a ver, como que, bueno, esto no trataba de los duelos y tal. Porque, Sí, por eso, pero es que nos estamos desviando sí, precisamente. murió, su hermano murió en el 99 y luego su abuela murió Sí, sí, más o menos. por eso quiero llegar ahí. Quería saber si esto le iba a dar algunos consejos Sí, o algo, ¿no? sí, ahí es donde quiero llegar. Ja, det är dit han ska komma. Det var att av olika anledningar, eller liksom med det här med frågor vad det var, så har vi kommit runt omkring det, men det är dit vi ska. Bien, entonces la cuestión es que existen formas de trabajar para negociar con la muerte. Så poängen med detta, så saken med detta är att det finns sätt att arbeta för att förhandla med döden. Pero para poder negociar con la muerte, lo primero que tenemos que saber es negociar con nuestras propias emociones. Men för att kunna förhandla med döden, först och främst måste vi kunna lära oss att förhandla med våra egna emotioner eller känslor. Porque nuestras emociones pueden ser el mayor aliado o el mayor enemigo. Våra emotioner eller känslor kan vara vår bästa El mayor aliado kompis eller värsta fiende. o el mayor enemigo. Bueno, entonces, por supuesto que esto es un tema en el que puedo desarrollar mucho. De hecho, pues tengo bastantes libros escritos en el que he tratado de una forma directa o indirecta el tema, pero no voy a extenderme demasiado y voy a ir un poco más a tratar específicamente el tema del duelo. Ja, det här är en väldigt brett tema som jag har behandlat oändliga gånger i många sammanhang och har skrivit en hel del och böcker och allt möjligt. Men jag ska vara så konkret som möjligt vad det gäller sorgen. Bien, en el duelo encontramos que
Yo de hecho estuve, como ya hablé, también estuve trabajando específicamente con padres que habían perdido hijos durante un año y me di cuenta de que hay distintos duelos en función del tipo de muerte y de la edad de la persona que muere. Ja. Konkret arbetade jag med många, under ett årsperiod med många föräldrar som hade förlorat sitt barn. Och då kunde jag se att det är skillnad med vilken sätt att dö har, alltså att det spelar en stor roll vilket sätt man dör, eller barnen dog, eller vilken ålder. La edad y la forma de muerte. Sí, Ya. influyen. Y de ahí salieron muchas en lo que se suele entender por duelo con respecto a la muerte física. Salieron muchas. Muchas posibilidades, muchas diferencias. Och där kunde jag se otroligt många olikheter vad det gäller det här med sorgen och döden. Pero aparte de eso, también hay otros tipos de muertes, como la muerte de los ideales, cuando antes se hablaba de la revolución. Todos sufrimos la frustración de haber luchado por un ideal, sea el que sea, que ese en un momento determinado muere. Det finns många typer av död, till exempel idealen som dör, som vi pratade förut, det här med revolutionen. Alla har varit med om någon ideal som har dött, alltså den frustrationen man upplever. Ja, just det. Incluso también seguramente hemos experimentado que nos enamoramos locamente de alguien que también a veces muere el enamoramiento, no necesariamente la persona. Ja, det är ju säkert också att många har också har erfarenhet av den här förälskelsen. En stark förälskelse av någon som också dör. Utan att människan behöver dö, utan själva förälskelsen som dör. Incluso algunas personas afirman que el enamoramiento muere cuando te casas. Det finns till och med människor som säger, bekräftar, eller vad man säger, att förälskelsen dör när man gifter sig. Ja. Pero también he estado atendiendo, aparte de personas que por supuesto tenían este tipo de muerte del corazón, a personas que vivían el duelo de haber perdido el trabajo. Jag har behandlat människor som utöver den här död i hjärtat av förälskelse eller något annat så har haft den sorgen eller denna smärta att ha förlorat sitt jobb. Y no solo de haber perdido el trabajo, sino que también estuve tratando en Bilbao hace ya unos cuantos años a un director de personal de unos astilleros de Bilbao que cuando se desmontaron los astilleros tuvo que despedir a 100 compañeros. Och jag behandlade en företagsman i Bilbao som var direktör eller chefen i Personal, recursos humanos. Ja, personalchef i typ hamnet här i Göteborg, vad heter Varvet? Ja, i Varvet. Som fick säga upp över 100 personer. Y él vivió un duelo multiplicado por las 100 personas a las que tuvo que despedir. 100 personer var det. Och han kände en sorg, en smärta som var gånger 100 för var och en som skulle sägas upp. Por lo tanto, hay muchos tipos de duelo que a partir de entonces estuve tratando también. Så det finns många olika sorgen, smärtor som jag har behandlat. Cada duelo necesita una forma de cauce, igual que antes decía Ana Lili que las emociones son distintas en cada persona, cada duelo necesita también un proceso diferente. Varje sorgarbete, precis som Anna Lili sa tidigare, att varje person får sin individuella upplevelse av, så är det så att varje sorgarbete är också individuell. Varje person behöver en kanal eller kanalisera liksom en sorgeprocess. Sin embargo, jag kom sent, men finns det kaffe eller så? Ja, kaffe ja. Anna Lili, por favor, si queda café para él. sí, sí. Pero en el proceso de investigación, cuando se abre todas estas posibilidades y todas estas formas de vivir los duelos, llegué a sintetizar 4 pasos
fundamentales en todos los duelos. Men efter, alltså i den här erfarenheten som finns så mycket, så brett med så många varianter i så många situationer och så fick jag till sist, alltså kom jag fram till att alla processer och alla sorgearbete finns 4 centrala punkter i alla. Hay también algunos otros investigadores que han situado estas fases en torno a 3 o 5. Para mí hay 4 partes muy importantes para poder gestionar y resolver un duelo. Det finns många forskare som pratar kanske om 3 eller 5 också, men för mig finns det 4 väldigt viktiga delar i den här sorgeprocess för att kunna bearbeta och gå vidare. Y entonces, jag och min vän Roy vi har ju gått igenom väldigt smärtsamma förhållanden och man hade behövt ha ett tänkande som Räddar en. Teşekkür. Ja. Som i alla fall får en att förstå varför. Och varför kan man kanske förstå, men jag har ju varit gift också. Samtidigt som Roy var ihop med sin kvinna. Och då tänker jag bara att jag kan ju ligga på nätterna och drömma om den här personen. Ursäkta mig, vad heter du? Daniel Gustafsson. Daniel, ja just det. Du Hade glömt, kan ursäkta. kalla mig Baba. Babba? Baba. Okej, men du Daniel. Ali Baba. Ursäkta, jag avbryter dig. Det är så här att nu har vi en föreläsning som är allmän så att säga. Du går in på ditt fall i konkret, vilket jag förstår det. Men jag tror att det finns många fall. Jag lovar dig att mitt liv är inte enklare, kommer inte vara enklare än ditt utan att lyssna på det. Jag lovar dig att mina inte är enklare. Förstår du? Men ska vi ta liksom, om du behöver någonting själv så vi kan ha då kan du ha ett tid med honom. Och jag kan vara med och översätta. Då kan du ta dit allt du vill om dig. Förstår du vad jag menar? Ja. Annars blir det liksom, det funkar inte här om vi ska gå in så individuellt. Ja. Ja. No te preocupes porque bien, bueno, entonces decía que hay 4 fases importantes, pero antes de declarar esas fases para gestionar el duelo, también es muy importante identificar o conceptualizar que el duelo es una pérdida emocional, independientemente de cuál sea la causa, una pérdida afectiva. Siempre hay una pérdida afectiva que genera un bloqueo emocional que afecta a procesos con tendencia somática, es decir, que se puede convertir en una enfermedad física. Okej, ja, vi ska prata om de här 4 viktiga moment. Men innan det så måste vi veta att sörjen, eller det här att förlora någonting, smärtan och så, el duelo es... Una pérdida afectiva. Ja, sörjen är en känslomässig förlust. Det måste inte vara... Känslomässig förlust. Ursäkta mig, men det måste inte vara en känslomässig förlust. Det kan vara ekonomisk också. Nej, nu pratar vi om den som är en känsla. Vi ska identifiera den här sorgen. Och den här sorgen vi ska prata om, den är en känslomässig förlust. Inget annat, ingen ekonomisk förlust. Okay. Det är en känslomässig förlust. Una pérdida afectiva que genera un bloqueo emocional. Som producerar en emotionell blockering. Incluso cuando se trata de la pérdida del trabajo o una pérdida financiera, pérdida de dinero por una mala inversión. Inklusive när det handlar till exempel om man förlorar jobbet eller förlorar
en affär eller pengar eller vad det nu kan vara. Men det är fortfarande den känslomässiga förlusten det handlar om som producerar en emotionell blockering. Det är den. Y por eso siempre estos procesos afectan nuestra autoestima. Och därför de här processer alltid påverkar vårt eget självförtroende, självbild. Y de la misma forma que decía Víctor Frank, que ahora ya me acuerdo el nombre,